Hallå! Det är jag som är Magnus, även känd som mest falukorv, Sveriges förmodligen enda falukorvsinfluencer. Jag är här idag och ska laga lite köttbullar på falukorvsfärs. Så jag är med mig en expert idag, falukorvskocken Elin. Jag har ju inte gjort falukorvsfärs rent specifikt tidigare, men... Inte? Skyldig. Men jag tror att vi kommer göra ett jättebra jobb. Falukorv plus köttbullar, kan det bli mer svenskt? Det är väl liksom det mest traditionella jag kan komma på. Sillen saknas kanske, men annars är det väl det mest svenska vi kan hitta. Ska hålla den verkligen utanför idag. Det är nog bara det. Men då kör vi igång va? Jag tror att det här kommer bli så vackert. Jag ser verkligen fram emot den fantastiska konsumtionen. Det är lite groteskt, men på ett fantastiskt sätt skulle jag säga. Akta fingrarna där, ja. Alltså det är ju... Det ser ju perfekt ut där. Alltså. Men så har vi kryddpeppar, en nypa eller? Börja med lite så. Det är väldigt starkt. Ja. Där har du också ägg, ströbröd, grädde som har legat ett tag. Så ska du få lite laka mig här. Yes. Jag tycker ändå att det där börjar se ganska fint ut. Den börjar bli klar. Det ska rullas. Mm. Tänk att färs kan se så fint ut. Och tänk så fint det kommer vara sen. Ja. När det är tillagat. Elin, vi har ett problem. Aha. Det blir ojämnt antal här. Jag har en köttbulle kvar här. Stoppa den i munnen. Jag är ju alltså, jättespänd. Hur fint rullade. Det här är ju helt outforskad mark. Pionjärer är vi verkligen. Det kan väl inte vara någon som har gjort detta innan, eller? Jag är också så himla kanske. Det är ändå... Jag ska aldrig säga aldrig. Ser jättefint ut, tycker jag. Alltså, vilken färg. Riktigt gyllenbrun. Men om man vill göra... egna såna här fina falukorvsköttbullar så finns receptet på garantskafferiet.se. Ja, men då plejtar vi. Då kör vi. Det här ska bli så spännande att se hur det ser ut. Jag lägger upp lite gräddsås här då i mitten. Sådär någonting. Mm. Och jag vet ju att du gillar gurka så jag tar en rejäl klick här. Rårörda lingon här. Varsågod. Rätten är färdig. Serveras med potatis, inlagd svensk gurka, rörörda lingon och en gräddsås. Jag ser många hungriga blickar här i rummet, men jag tar den här ändå. Lite sås, lite lingon. Men jag vill ändå att själva bullen ska få glänsa här. Det här är en hit. Supergott. Snyggt jobbat. Missa inte våra andra recept på falukorv. De finns på garantskafferiet.se. Nu är jag hungrig och vill äta mer falukorvsbullar. Jag med.